Crucifix. Ja, ska han ha för stuff då? Tog någon crucifix eller? Jag tog det. Var det du? Jag kör väl en klassiker. Där är det en bomb eller? En bomb? Det är det här som lyser eller? Släpp ut en claymore. Jag tror jag har ingen ficklampa nu. UV-lampa. Slå på strömmen i källaren. I'm coming in. Coming inside. Hur slänger man ut ett crucifix, William? G. Ja, bara så. Bara dropp. G, vad fan. Give us a sign. I call upon you, Belzebub. Här är det kallt, William. Här är också igenbomat, vet du. Garderob. Hur ställer man upp sådär förrävande ljus? Jag tror bara det är en garderob som går att gå in i det på den här banan. Va? Hur ställer man upp det här ljuset? Sätter man ut ljuset? Nej, den här garderoben är öppen nu. Det är F. Tänder det då? Den tänder. Ingen tänder. Glömde det. Give us a sign. I call on you, Satan. Här inne, här inne. Kom till mig. Här inne, säger han. Här inne. Åh, oh, det är kyligt här inne. Ja, här inne, eller? Are you in the safe? Safe room. Det verkar vara fullt in i sovrummet. Ja, det är sovrummet tror jag. Det är här. I will plant the bomb, yes. Where are you? Ja, det är 100% freeze. Fan, plantar man bomb där? Planta bomb. Vad är det för något då? Satan. Vad är det för något då, den här bomben? Vilken? Vi får se. Vad har du? Nu är det minusgrader, minusgrader. Fan, kläpp på det! Jag leker inte med den där. Måste klänsa arean med lite smudgstickor. Var finns en garderob och ens gå in i? En här? Det är den garderoben i mitten där nästan. Jaha. Jag ska gå och klänsa rummet. Vad hade vi med för mission? Någon startade en kran. EMF och crucifix. Du har lagt in crucifixen. Ta med det mest, ta med lite grejer. Någon det är kallt här som fan. Vad fan är vattnet här inne? Är det dasset eller? Någon startade duschen. Vad fan duschen? Det är smutsvatten ju. Har vi någon kamera? Ta kort på smutsvatten. Ska du ha det här rökelsen eller? Jag slängde mitt crucifix i källaren. Jag la ut en rökelse. Ta den där skiten eller? Ja, oh, han klev i det. Han klev i satten. Ja, kolla en fot. Sorry bro. Ska vi göra lite mysigt. Sen skiter ju inte. Han kör inte. Har du med, har någon av era UV-lampor? Nej, den tog jag med mig förut. Vad fan har jag den? Jag kommer med en sån här. Tände jag ljuset då? Är det fotavtrycket? Ja. Minus 7 grader. Smutsvatten. Fan, det är, öppnar en dörr någonstans. Show yourself. Tyckte jag hörde någon som öppnar en dörr någonstans. Ja, det är fingeravtryck på dörren. Where are you? Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. What is your name? Call upon you, Archangel of Gabriel. Cleanse this room. Något piper nu. Är det EMF-en som är igång? Come to me, come to the green light. Ja, EMF-en verkar ha varit igång nu. Nu ska vi bara... Förvänta också. Come here. Come here. Shut
Show yourself. Show yourself. Jävla knak. Show yourself. Show yourself. Jo, det skjuter igjen. Give us a sign. Give me a sign. Give me a sign. Give us a sign. Where are you? Kill William. That's the sign. Jag är minus 11. Åh, någon stängde dörren. Någon stängde dörren någonstans. Det var Anton. Where is you? Show yourself. Har vi någon med kameran eller har du ställt in en kamera? Nej. Kommer han inte eller? Ripp Anton. Vadå? Vad menar du med det? Ripp me, yes. Vem släckte ljuset? Är det mycket aktivitet? Det är ju handavtryck på dörren är det. Jo. Va? Jag såg det förut. Kan vi ta kort på? Jävla lys med nyllet. Var det freezing in i det andra rummet också eller? På dasset? Vad är det? Ska du dricka mjölk nu? Ja, de klev i det där direkt. Jag kollar om fingerprint, eller fot. Vad fan, nu öppnar någon dörr också. Show yourself. Show yourself. Come here. Come here, boy. Here, boy. Come here, boy. Hey, black. Give us a sign. Come here, boy. I string you up, boy. Come here. Det är hund, det är hund, in i garden. Vad, kommer någon? Det är hund nu tror jag. Kommer någon? Jag sitter på huk i källaren då. Vad fan, jag tyckte det var hund, var det inte det? Det var ingen, så ingen blinkande ljus. Det började blinka som fan när jag stod i hennes rum. Men det var jag som tryckte på lampan. jag tyckte det var så här, exakt så här hant. Hant-aktigt typ. Ah! In i garden! Stäng för fan! Åh, Anton är död. Nej, det är fan inte. Jag då? Va? Jag har tänkt på det. Hade du på en lampa eller någonting? Nej. Kill the noise. Vi dör så det knäckte garden. Jag säger inte att jag ska dö, jag klarar mig nu, jag är en jävla... Kolla, jag ligger i garderoben. Give us a sign. Kolla, jag lirar ändå. Ja, hur fan kunde du dö? Jag fattar inte. It's a very pretty girl in the closet. That's our sign. Let's go. Take photos of this girl and post on internet. Vad fan är du där? Vad är kroppen? Där. Den är i garderoben. Where are you? I think we have... Oh, rip. Stäng dörren. Oh, han kommer därifrån. Snygg jävel. Ska jag tända den? Nej, helvete. Stäng dörren! Det var inte jag, det var han. Han öppnade dörren jävel. Får man säga något till honom? Kommer han in då? Ja, Poren pratade förut in game, då kom han och knäckte mig. Är han färdig eller du? Nu måste jag kan ju få inte säga något. Han verkar vara färdig. Vet vi vad det är för något spöke? Nej, jag har ingen sanity kvar. Jag har två evidence har vi. Vi behöver sista evidence. Man fyller i det där i någon bok någonstans. Ja, gir. Så trycker du på evidence. Bevis. Vad har vi för bevis då? Fingerprint och freezing. Frysande och... Fingerprint. Fingertryck. Vad fan är crucifixet någonstans? Vad har du gjort av det, Dino? Jag lade i källaren nu. Vad fan har du lagt i källaren? What the fuck? Ja, men det var ju början. Ah! Jag blev instängd så fort jag kom in. Vad hände?
Det sprakar på skärmen här nu på kameran. Och jag mötte på han. Jag såg honom, han stod precis framför mig. Jag använde sån jävla sticks precis när han kom in. Det sprakar ju i en flera billig Claes Olssons kamera har köpt. Jag skulle ta ut sedan till Pilsen när jag gick in. Jag skrap ju. Det kan ju inte vara... Jag ser... Jag såg inga ghost orbs. Honey, I'm home. Fucking shit, jag måste hämta nya sticks. Man gillar att gå i salt, tydligen. Jag lämnar mig inte ensam här. Fan, jag tände upp stickorna precis när jag klev innanför dörren. Fan, det var på håret alltså. Jag måste hämta det hela krucifixet i källaren alltså utan att dö. Det är det som är missionet nu. Ja, det är bra att skydda oss. Skydda oss ju mot dig med det. Jo. Har du någon plats eller? Nej. Fan är det så skit jag har. Give us a sign. Can you write in the book? Vill du ha det här kungakorset eller? Jag slänger in i rummet. Stanna sig. Ghostwriting väger ju. Stanna sig. Can you give us a sign? Nu är han på dörr igen. Han stänger ju dörren för fan. Give me a sign. Give us a sign. Where kill are you? Me now. Upp. Han knäcker dörren. Are you here? Tell me your name. Where are you? On you, Satan. Are you alone? Svarar han aldrig. Answer us! Where is you? Where is you? Is you here? Is you here? Nu knäckte han korset, nu är han på gång. Han knäckt korset? Jajamän. I borrowed that from my mother, you pay me one? Where are you? Are you close? Vad med bevis behöver vi? Nej, ibland måste man ju vara själv när man pratar med. Jag har varit själv. Jag går, jag har din och ska ha ett snack. Du går ju och ställer dig i garden alltså. Tjena snygg. Where are you? Are you in this room? Are you in this place? Can you talk to me? Var du så slängd? Jävlar. Jag blev instängd. Det var inte hund, var det inte? Det var fejkhund. Fejkhund? Ja, det lyser rött och skit i fan. Fejkhund. Ja, en fejkhund tror jag. Äckel, han gjorde så brände min stick. Nej, han huntade inte, gör inte. Var du, varför öppnade du för? Jag öppnade inte det, jag är ute. Han baitade med den jäveln. Jag fastnade ju i dörren, han stängde dörren jäveln så jag inte kunde ta mig ut. Are you fake? Vad fan stängde han på golvet om? Var det? Var oj. Hello guys, are you here? Oj. Vad är det som far? Är det inte som far? Jaha, det är inte som far. Jag stänger en kopp. Ja, var de här kopparna? Sätt dig. Nej, grejer det. Jag går ut, jag måste... Come here, clean your room.
jävla spug. Har vi lämnat in Boka eller? Han skriver ingenting. Ja, jag kan kolla om det. Jag går ut och kollar det först. Slipper jag gå ut. Kolla om jag ser några jävla orbs. Orbs eller? Många kameror har vi? Språk som fan på den här kameran förut. Det verkar inte vara någon orb i alla fall. Då kan vi stryka det. Kan ju vara ghostwriting med böckerna och leta in och så in i helvete längre. Sopa, sopa, talk to me. Har han skrivit i böckerna eller? Where are right in the book. Nej. Men du kan ju inte skriva, du. Upp. Han är bakom dig! Ja, jag vet inte, jag... Kan jag inte gömma mig här inne, eller? Nej. Inte? Gömma... Är du död, eller? Ja, han dog. Varför kan jag inte gömma mig där inne? Du kan gömma dig bakom dörren, tror jag, om du stänger, inte stänger dörren, utan du ställer dig bakom dörren bara. Nej, jag börjar panik. Jag tror bara närmast att flyr in här. Ja, han vägrar skriva, så där botten. Spiritbox, nej. Inga orbs. Jag tror det är en gin, alltså. Jag chansar på det. Dricker gin. Fyll i fallat. Om det inte är en gin så är det väl en jävla... demon så här, men det tror jag inte. Ja, chans. Jag orkar inte gå in igen. Fingerprints eller? Ja, vi hade ju fingerprints och freezing. Ja. Oh. Inga ghost orbs. Han vägrar skriva, han pratar inte. Och dot svarar inte heller. Måste vara en gömd EMF-5 någonstans. Fyll in och så kör. Be gudarna. Covid? Jag? Nej. Covid? Min farsa fick covid. Va? Ja. Var han bra då? Och det var gin? Ja. Han blev smittad.